Jag heter Hanna och min danspartner heter Ella. Vi dansar burlesque som är en underhållningsstil kan man säga. Där vi dansar och uttrycker oss till musik. Vi har hittat en lokal äntligen. Vi har dansat här några gånger nu och är jättenöjda. Förut dansade vi hemma hos mina föräldrar i ett pyttelitet rum. Så det här är en väldig förbättring. Här har vi speglar, vi har ljus, vi har ljud och vi har bra kontakt med gymägarna. Gymägarna heter Boost Linghem. Ella och jag går way back. Vi är absolut bästa vänner. Och vi dansade jättemycket i gymnasiet, särskilt Ella men också tillsammans. Sen tog det så här, vi kom in i vuxenåren, vi slutade dansa, slutade hålla på med sånt som man gör när man är tonåring. Och så för ett år sedan kom vi på att nu är det dags. Och så började vi dansa på ett ställe som heter Dansarna. Superbra, superskärmiga tjejer, vi har lärt oss jättemycket och vi fortsätter där redan i höst. Men när terminen tog slut i våras, då kom vi på att men vi vill inte sluta dansa, vi är inte färdiga. Och vi kan själv. Så vi satte igång varje tisdag, träffades vi och bestämde oss för att vi koreograferar själva, vi kör och vi lär oss på vägen. Och det har vi gjort och nu är vi inne på vår andra koreografi och ser fram emot vår tredje.